Frid och välkommen till dagens uppdatering. Vi ska ju snart ha möte med Parousia mission. Men jag har ett ord här som jag vill dela med er. Studerat New Age mycket senaste tiden och vad de lär och upplever. Och det råder ju ingen som helst tvekan om att de som är inne i det här tror att man gör något som är gott. Och allt som är utanför skriften är ju faktiskt divination. Alltså man har gått över gränsen. Det kallas även för laglöshet i skriften då. Det finns bara de rättfärdiga och så finns det de laglösa. Och skriften uppenbarar ju ofta då vi som tror, så att säga då. Israel och så vi. Det är ju det skriften talar om. De som är i världen redan, de är ju i världen så att säga då. Så Satans attack, den kom ju mot de utvalda då. Och den kom ju med mörkrets alla listiga anslag. Och det är de vi måste se upp med, vänner, så att vi inte går över gränsen för vad som är skrivet. Det varnar ju Paulus och dem hela tiden. Vi ska ta och läsa lite här. Det blir nästan som ett bibelstudium här innan vi börjar då. Vårat möte sen med Parousia här i Göteborg klockan 14. Första Thessalonikerbrevet 4 och 15. Vi säger er detta som ett ord från Herren. Vi som lever och är kvar till Herrens Parousia skall inte komma före de avsomnade. Parousia där, det betyder alltså när en konung, alltså personligen då. Han är ju människosonen och Guds son. Så han är ju det är ju ingen osynlig ande som ska komma så att säga, utan han ska komma personligen till sitt folk. Och det gör han för dem som överlever en katastrof, står det här. Ty när en befallning ljuder och en ärkeängelns röst och en Guds basun ljuder, då ska Herren själv stiga ner från himlen. Och först ska de som har dött i Kristus uppstå. Då ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland moln tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Och så ska vi alltid vara hos Herren. Trösta varandra med dessa ord. Och att bevara sig i Kristus när det kommer en katastrof. Och Herren har talat till oss att den här katastrofen är på väg. Och den här katastrofen, den drabbar människor som inte lever på vägen alltså. Och jag vill säga er där att det ligger ju en väldigt konstig liksom förklaring där som man har nu, att den här andeutgjutelsen i Joel skulle vara någon ny andeutgjutelse. Utan det är ju så här att anden är ju utgjuten redan över allt kött. Det betyder ju att alla folk får del av den heliga ande. Förut var det bara över Israel, men nu ska ju anden och riket så att säga då i hela världen, och det är där det betyder där. Så den här nya andutgjutelsen, det kan ju vara en väldig lockelse här och locka in folk då, för det ska ju komma ett stort avfall med en antikristande då. Och där står det också i Joels bok att de som blir räddade på Sion, de ska överleva katastrofen. Och Herren har talat till oss att det kommer en stor flod över hela världen nu med en villfarelsens ande. Och jag är rädd för att denna andeutgjutelse man talar om här, den går precis i steg med vad New Age talar om ska ske. Alltså det här genombrottet och allt det här. Så är detta, vänner, det vi ser nu ta form. En straffdom och en förblindelse över en kristenhet som inte vill underordna sig huvudet. Ja, det är vad jag tror. För det ser du i Judas brev till exempel. Där man tror att man har en auktoritet man inte har. Och man har det alltså över mörkret, står det där. Man tror man har en auktoritet över mörkret man inte har. Det är ju ganska tydligt det. Och i första Thessalonikerbrevet 5 och 1 kan vi läsa då om tider och stunder för det här. Där står det ju då Kairos, bestämd tid, och Kronos, löpande tidsaxel. Om tider och stunder, bröder och syskon, behöver vi inte skriva till er, för de visste något, va? Ni vet själva att Herrens dag kommer som en tjuv om natten. Herrens dag är ju inte en sekund liksom, utan det är ju en tidsperiod som vi inte vet början på, men vi vet slutet. Det är när han kommer och sätter sina fötter på Oljeberget.
Vad ska ske när Herrens dag kommer? Ja, jag tror att Satan kommer att hämta de sina i en kraftig villfarelse. Och det är ju vad skriften säger också. Så när man tror då att det kommer en kraftig andutgjutelse här, så tror jag ju att det kommer en tjuv istället. För när folk säger fred och trygghet, och drabbas de av en katastrof lika plötsligt som smärtan kommer över en kvinna och som ska föda, och de ska inte slippa undan. Men ni syskon lever inte i mörkret. Så att den dagen, alltså tidpunkten när Herrens dag kommer, ska överraska er som en tjuv. Ni är alla ljusets barn och dagens barn. Vi tillhör inte natten eller mörkret. Ser ni att det handlar om vem vi tillhör, vem som äger oss, vem som är herre? Låt oss därför inte sova som de andra, utan hålla oss vakna och nyktra. Ty de som sover, sover om natten, och de som berusar sig är berusade om natten. Berusningen här har ju med villfarelsens ande från skökans bägare att göra. Men vi som är dagen till, låt oss vara nyktra, iklädda tron och kärleken som pansar och hoppet om frälsning som hjälm. Ty Gud har inte bestämt oss att drabbas av vredesdomen, utan att vinna frälsning genom vår Herre Jesus Kristus. Den här floden som kommer är ju en dom, står det ju tydligt i andra Thessalonikerbrevet 2, med massa falska under och tecken och profetier och allt vad det här var. Och så går vi till andra Thessalonikerbrevet 2 och läser då: den laglöses ankomst är ett verk av Satan och sker med stor kraft, med lögnens alla tecken och under. Det är en katastrof som kommer. Han är ju tjuven, va? Och med all slags orättfärdighet bedrar han dem som går förlorade i katastrofen, eftersom de inte tog emot sanningen och älskade den, så de kunde bli frälsta. Därför sänder Gud en kraftig villfarelse, katastrof, över dem som tror på lögnen. Lögnen där är ju pseudo, en skickligt gjord kopia med andra ord. Så blir de dömda, alla dessa som inte har trott på sanningen, utan njutit av orättfärdigheten. Det ska alltså komma stora kraftgärningar, falska profetior som är spådom. Demonerna samarbetar så att man tror att detta måste vara Gud. Lägg märke till det, det är det de gör, va? Är inte detta en exakt beskrivning av de laglösa i Matteus 7? Jo, och lägg märke till vad man talar om nu. Ett Guds rike. Alla börjar de senaste åren tala om Guds rike på jorden. Så det har ju med det att göra, va? Och det ser du ju där, att var och en ska inte komma in i himmelriket som säger och så vidare, va? Så det har ju med falsk gudsrike att göra. Och vi går till Jeremia 5. Ty bland mitt folk finns ogudaktiga människor, laglösa. De ligger i bakhåll liksom fågelfängaren ligger på lud. De sätter ut snaror och fångar människor. Och sen har man megakyrkor under apostlar och profeter, va? Som en bur full av fåglar, så är deras hus fulla av svek och lögn. Därför har de blivit stora och rika, feta och skinande. Det är dessa väldiga apostlar och profeter som sätter sig över alla andra. Deras onda gärningar vet inte av någon gräns. Nej, de går över gränserna in i laglöshet. De dömer inte rättvist. De verkar inte för den faderlöses sak och hjälper inte den fattiga att få sin rätt. Är det inte det vi ser nu? Vi pratar ju med massor av människor som är nedtrampade i smutsen av jätternas fötter. Skulle inte jag straffa dem för sånt? Jo, det kommer, säger Herren. Skulle jag inte hämnas? Lägg märke till vad han kallar sitt folk. Skulle jag inte hämnas på ett hedna folk som detta? Är inte det intressant? Om vi nu är inympade i Israel. Förfärliga och fruktansvärda ting sker på jorden eller i landet. Profeterna profeterar lögn och prästerna styr efter deras råd. Är det inte det man ser nu? Pyjamasprofeterna profeterar om det här stora, och så apostlarna styr efter deras råd och samlar en massa människor på konferenser då. Och tror att detta är sanning, men det är en lögn. Så vill mitt folk ha det, ja, det kliar i öronen, va? Det är ju därför man samlar dem här.
Men vad ska ni göra när slutet på detta kommer? Om vi tittar ut i världen just nu, tror ni att slutet är inne? För i sånt fall så ska det ju råda en väldig villfarelse strax innan slutet kommer. Och det måste vi väl ändå hålla liksom på det klara, att det är väl det vi ser precis nu. Jeremia 14 och 13, då sa jag: Åh Herre, Herre, profeterna säger ju till dem, ni ska inte se något svärd. Inte heller ska hungersnöd drabba er, utan varaktig fred ska råda på denna plats. Jaha. Men Herren sa till mig, profeterna profeterar lögn i mitt namn. Jag har inte sänt dem, eller givit någon befallning eller talat till dem. Falska syner, tomma spådomar, löst prat och sina egna hjärtans svek är vad de profeterar för er. Ja, man tar ju bort allting. Man får ju inte profetera något negativt i de här församlingarna. Vem tror du har sett till det då? Ja, det är Guds dom det här. 5:e Mosebok 18 och 9. När du kommer in i det land som Herren din Gud ger dig, skall du inte lära dig att handla som dessa folks vedervärdiga seder. Nej, men det är ju precis det man hade gjort här när Jeremia profeterade. Och det gäller ju även oss. Hos dig får inte finnas någon som låter sin son eller dotter gå genom eld eller befattar sig med spådom, teckentydning, svartkonst eller häxeri. Ingen som utövar besvärjelsekonster, ingen andebesvärjare, ingen som bedriver trolldom och ingen som söker råd hos de döda. Det är avskyvärt för Herren är var och en som gör sånt, och för sådana vedervärdigheters skull fördriver Herren din Gud dem för dig. Nu ska vi ta en liten missionsberättelse. Ska ni få se hur de onda andemakterna samarbetar för att binda människor. En pojke på 12 år får plötsligt bizarra demoniska upplevelser. Ingen läkare kunde göra något. De tog pojken till en trolldoktor, en spåman med andra ord. Med sina ockulta förmågor kunde han berätta att problemet låg i att pojken hade en tvillingbror som dog vid födseln. Detta var faktiskt sant, och bara föräldrarna visste om detta. Häxdoktorn sa nu att lösningen var att göra 12-åringen fri låg i att sätta upp en liten helgedom och tillbe denna döda kille. De gjorde vad de var tillsagda och plötsligt började problemen försvinna hos pojken. Men vad hade hänt? Jo, andemakterna samarbetar med varandra och skapar såna här konstiga sammanträffanden, du vet, som man pratar om i New Age ofta. Och då menar man, då måste det ju vara Gud. Nu gjorde andemakterna samma sak med familjen, titta nu. Pojken plågades. Demonerna kom med information till häxdoktorn. Familjen lydde häxdoktorn och nu drogs hela familjen in i avgudadyrkan. Varför tror ni att Satan såg till att det blev på det här sättet? Jo, han drar ju in dem i hans falska tankesätt och plan för att det ska se ut som det här kan ju inte vara en slump, och därför fungerar det. Och då har man ju bundit sig, och det är ju väldigt svårt för en sån människa att få lyssna på det sanna evangeliet när man har upplevt såna här saker. Om vi inte vaknar i kristenheten så gör demonerna på precis samma sätt. Och när han lurar oss att få tro ett annat evangelium kommer vi att göra det, för det kommer ju se ut som om det fungerar. Att vi kan manipulera andemakterna i himlarymderna med andra ord. Vad är då trolldom eller spådom? Jo, det har ett oerhört brett register, säger en professor i Gamla testamentet som har studerat sånt här. Trolldom och spådom handlar om att få ockult information från andevärlden genom olika tekniker. Och då vet vi att andevärlden verkar i det som är utanför de gränser som Gud har satt upp åt oss genom sitt ord. Och när Herren talar till oss här och träda upp
så handlade det om att det kom ner en lampa ifrån himlen som klart och tydligt visade vägen. Där var det klart ljus. Det handlar alltså om skriften uppenbarad i den heliga ande som pekar på Jesus Kristus. Och det var en knivskarp gräns mellan ljuset och mörkret. Och det är det vi måste välja, vänner. Vi måste ställa oss i den heliga andes ljus och se och förstå vem Jesus är i skriften. För det kommer en annan Jesus, även kallad antikrist då, eller en lögn då. Ja, vi drivs ju av en slaveri och fruktan för döden, säger skriften i Hebreerbrevet 2:15. Ja, för vi tror ju att andevärlden verkligen existeras och vi drivs av en fruktan för det okända. Vi vill ha kontroll och säkerhet. Trolldom och spådom är ju att på något sätt försöka manipulera dessa andemakter så vi kan komma undan och möta framtiden utan fruktan. Det var ju precis det Israel drogs in i. Profeterna sa fred och ingen fara, va. Tänk nu vad som händer i de här pyramiderna som man kommer in i då. Apostlar, profeter, covering, pyramider, demoners läror. Man vill ha in alla då i såna här pyramider kallar vi då, med apostlar överst. Och så kommer profeterna och profeterar in människor här. Och så säger man då att man är tvungen att vara under deras covering för att få beskydd. Man skrämmer alltså människor in i de här avfallna kyrkorna. Vi är ju som människor då i vårt kött och vår egen visdom i ett uppror mot Gud. Den mänskliga visdomen kan bara se med lekamliga ögon. Och vi letar efter något, vi söker någonting. Vi söker kärlek, bekräftelse, säkerhet och trygghet. Och det här vet ju mörkret. Och därför låter han ju de sina, alltså de falska profeterna och de falska avfallna församlingarna just bjuda på det här. För att människor ska kunna gå in, och när man väl kommer in då får man höra spådomar, ofta smicker då. Gud är transcent och upphöjd till en plats ovan universum kallat tredje himlen. Och han har valt att ge oss uppenbarelse och hjälp genom Jesus Kristus, som är i en vad man kallar för hypostatik union. Alltså han är både människa och Gud på en gång. Det här är väldigt viktigt att vi förstår nu när villfarelsen brakar igenom här i vårt land och över hela jorden. Ingen kan komma till Fadern utan genom honom. Ingen kan heller få den heliga ande utan att underordna sig honom och de gränser han sätter upp för oss genom sitt ord. Inte genom de falska apostlarna och profeternas ord. Genom sitt ord. Gud välsigna er, så kommer det lite klipp här och så ska vi förbereda oss för mötet idag. Så vi lägger väl upp det idag eller imorgon, får vi se. Amen. In Goa, Mexico, residents of the Carboneras region, including Sabsan Sabas and Musis Caja, were surprised this afternoon by a fierce storm. El tamaño del granizo que cayó, banda. El tamaño de una pelota de béisbol. Bien bañado. Y aguas con los carros. The hailstorm with hailstones over 7 centimeters in diameter began to occur at about 6 o'clock. This phenomenon is believed to be caused by sect number 40, causing significant damage as shared on social networks. Yeah, put the backpack on your left.
Videos circulating online showed hailstones the size of tennis balls wreaking havoc on parked cars and public transport, forcing passengers to seek shelter from the heavy rain. Dozens of vehicles and businesses were damaged in the central Sabinas and New Barossa areas, with windows broken, roofs damaged, and businesses affected. Strong winds accompanied by hail up to 2 inches in diameter further aggravated the situation, causing widespread damage. Other towns in the area, such as Musis and San Juan de Sabinas, were also affected, especially in rural areas. The combination of strong winds and hail, combined with the Cron 40 weather system, led to widespread damage. Despite warnings from the state's Civil Protection Agency about heavy rain and hail as the Cron 40 system entered the area, images shared on social media showed hailstones larger than fruit. Orange, causing considerable destruction, mainly to vehicles. Local authorities advise people to stay indoors and avoid unnecessary travel due to possible serious damage from hail. Emergency crews assisted people stranded on the streets. Minister of Civil Protection Kahula confirmed that there were no reports of injuries or evacuations at the time, only damage to vehicles. Basic public services such as water, electricity, and drainage remain operational, and roads leading to affected municipalities remain open. Please join us every day to stay updated with weather information. Don't miss out. Click the register button to support us. Weapons are flowing into Judea and Samaria from Jordan. Iran wants to establish another front against Israel other than Hamas. They want to flare up this country and the whole Middle East in this war. And this is where it all happens. Yeah, let's go. Okay, so we have gas, we have oil, we have water. Everybody to the car. Let's go to the border with Jordan. I'm here, Pinto, and this is My State, a program on current events, my belief in God, and my journey in the Holy Land. We are in Judea and Samaria, the area most talked about in the news around the world in these days. Let me tell you a bit about the history of this region. First of all, the names Judah and Samaria are biblical terms, referring to the inheritance of one of Jacob's sons, Judah. The ancient kingdom of Israel was primarily made up of these two lands, and they overlapped with what we still call today Judea and Samaria. Judea and Samaria are commonly referred to as the West Bank, meaning the territory on the western back of the Jordan River. This term originates in Arabic. To the people of Israel, Judea and Samaria is an integral part of biblical and Jewish history. More recent, however, the Kingdom of Jordan controlled these territories between 1949 and 1967. During the Six-Day War in 1967, Israel recaptured the region. Since then, there has been a debate between Israel and the Palestinians regarding the ownership of these areas, which has manifested itself in a political and armed struggle.
There is a rich cultural heritage here and a wide variety of landscapes. With the political tensions, though, one would think that tourism would be low here. In fact, the opposite is true. Many pilgrims frequently come to visit the ancient cities and historical sites, including the biblical cities of Bethlehem, Hebron, and Jericho. As far as population, over 2 million Palestinians live in Judea and Samaria, and close to 500,000 Jews in approximately 150 official and unofficial Israeli settlements throughout these territories. Look, I have to give you the full picture. Long before Hamas terrorists broke out of the Gaza Strip to massacre hundreds of civilians with pistols and assault rifles, Iran was smuggling weapons into Judea and Samaria. This represents a growing threat to Jordan, which is a loyal ally of the United States. Terrorists take advantage of the poorly monitored, approximately 120 kilometers long border to smuggle in weapons via many different routes. This could lead to a new flare-up in the conflict between Israel and the Palestinians. This smuggling issue is a major frustration for Jordan, who is experiencing a similar problem with war-torn Syria, ruled by Bashar al-Assad. Jordan has been attacked several times by terrorist militias in Syria, recently expressing concerns to their allies in Europe for the fear that the weapons flowing to Judea and Samaria would damage the relations between Jordan and Israel. Look, Iran wants to use Jordan to arm the Palestinians in Israel. By the way, this is Jordan. All these mountains that you see on the other side of the Dead Sea are the Kingdom of Jordan. This also perpetuates its conflict with the United States, but my fear is that these weapons will be used in Jordan as well before reaching Israel. Let me explain. Most of the Iranian weapon supply for the Palestinians ends up in the West Bank, especially in the hands of the Palestinian Islamic Jihad, which is an Iranian proxy group that also seeks to destroy Israel. It's not clear how much of these weapons actually end up in the Gaza Strip. The flow of weapons has increased, especially in the last year. This is because Iran has begun to focus more on the West Bank recently, and is trying to arm some of the organizations there, especially the Islamic Jihad, which is one that is openly allied with the Islamic Republic of Iran. For more than a decade, Iran has been trying to establish a foothold in the region by taking advantage of the political instability and unrest in the Middle East. Through a network of terrorist organizations, Tehran established one land corridor to Lebanon, to Iraq and Syria. They have established another land corridor in Judea and Samaria through Jordan. This way, they can transport soldiers, equipment, and weapons to build its network of allies in the Middle East. The weapons include replicas of rifles, M4 assault guns, TNT, and other types of explosives and guns, according to senior Jordanian officials. Advisors to the Israeli police said in October that Israeli border guard forces had confiscated mines made in Iran and Russia. Iran is the patron of Hamas. Historically, weapons were smuggled from Egypt into Israel, but then
Egypt cracked down on this by eliminating the smuggling tunnels through the Sinai Peninsula. As a result, Hamas learned to become more independent by using smuggling routes between Gaza and Judea and Samaria. The demand for weapon supply still exists. Since October 7th, however, Hamas has had to rethink supply routes. Enter Iran, who wants to escalate its conflict with the US and who is already smuggling weapons into Jordan from Syria. It's an easy jump to expand into smuggling directly to Samaria. So what is the actual smuggling routes? The weapons are smuggled over the Syrian border into Jordan. They are hidden in trucks that pass through the official border crossings or at other points in the desert area, which in winter is covered in fog and dust, and therefore harder to track. Small drones, a new weapon of war in the hands of non-state actors, are also being used for smuggling. One such notable occasion happened in February. Jordanian border police agents captured an unmanned aerial vehicle from Syria that was carrying 4 hand grenades. Another Jordanian border police official said the drones are widely available for purchase. It's relatively easy to navigate, can carry 2 assault rifles, and is very difficult to detect. We only catch drones by luck, he said. Not surprisingly, money is a significant motivating factor here as well, not only religion. Jordanian smugglers profit from the country's large black market for weapons, where guns are valued at about a quarter of their price in the Palestinian territories, according to licensed arms dealers in the capital. For example, an arms dealer in the West Bank told me that a Kalashnikov rifle is sold in the territories for up to $20,000 and an M16 rifle up to $30,000. Palestinian organizations have used all of this to their advantage by building a large stockpiles of weapons. How is Israel responding to all of this? This problem has been ongoing for years, and now Israel is faced with the need to take action to resolve the problem. However, it's very complicated because it's been going for so long. The Israeli security forces intensified operations that have been ongoing for 2 years against the Palestinians in Judea and Samaria. In July, Israeli forces conducted the largest raid in Judea and Samaria in recent decades, hitting dozens of production facilities and weapons warehouses belonging to Islamic Jihad and Hamas in Jenin. They captured approximately 1,000 weapons and hundreds of explosive devices. The IDF announced last year that there was a significant increase in the detection of attempts to smuggle drugs and weapons from Jordan and Egypt into Israel. From March 2021 to April this year, the Israeli police thwarted at least 35 smuggling attempts from Jordan and captured more than 800 weapons. The Iranians are investing a lot of effort in setting fire to all the arenas, in the north as well as in Judea and Samaria. The IDF is increasing its forces and is ready for any scenario. How does the smuggling problem factor into the day after? There is a power vacuum. According to Hamas-controlled Gaza Ministry of Health, thousands of Palestinians have been killed. Terrorist organizations are increasingly competing for power, while the Palestinian Authority's control is weakening. As a result, Palestinians turn to violence instead of law enforcement to resolve internal conflicts. All of this results in an increasing demand for weapons. For Jordan, reducing the flow of weapons is a huge challenge. The kingdom is to some extent a victim of its geography. Its long northern border with Syria is largely unprotected due to a lack of cooperation from the Syrian government, and the border with Israel is also significantly
unprotected, making it vulnerable to large-scale smuggling. This year, Jordan carried out 9 weapons capture operations within its borders, compared to 7 in 2022 and 21 in 2021, according to a senior security official in Jordan. Years ago, when the Islamic State group was at its height of power, many weapons smuggled into Jordan were designed for Sunni terrorist organizations for the purpose of committing terrorist acts. But today, most are traded for financial gain, said Muhammad Afif, the former chief judge of Jordan's security court. He warned that if security continues to deteriorate, the high concentration of weapons could eventually help dormant terrorist cells. This should worry the West, he said. Jordan plays a central role in preventing the smuggling of drugs and weapons, and this is a huge burden on us, said Afif. So you can see that there are many dynamics at play here. From Bible times to today, the land of Judea and Samaria has been the cause of many conflicts, and still today, Israel needs to take care that the citizens of this area will stay safe and secure. It's in Israel's best interest for the Jordanians to be strong against the smugglers. Otherwise, the struggle will become significantly worse. Judea and Samaria is an unbreakable part of Israel from the times of the Bible when Jesus walked, preached, and was baptized in this region right here behind us. God promised this land to Israel, and our God always keeps His word. So please join us in prayer for the security of Israel, for the truth to come out of Zion and reach the ends Förr var livet fyllt av oro. Bjöd mig bara gråt tristess. Men en dag jag mötte Jesus, och jag är ej densamme sändes. Han fann mig, och nu mitt liv förvandlat är. Något hände, och hur jag vet. Han fann mig och gjorde allting väl. Nu har livet mål och mening. Tacksam Gud jag tjänar Gud. Allt åt honom överlämna, och i vad han har lämnat mig till. Han fann mig, ja han fann mig, och nu mitt liv förvandlat är. För något hände,
fann mig. Ja, han fann mig. Och nu mitt liv förvandlat är. Något hände och nu jag vet. Han fann mig och gjorde allting väl. Jesus kallar dig att komma. Löser dig från syndens tvång. Då skall även du få jubla. Jag stämmer upp en segersång. Han fann mig. Han fann mig. Och du mitt liv förvandlat är. Något hände och nu jag vet. Han fann mig och gjorde allting väl. He touched me. He touched me. And oh, the joy that glows my soul. Something happened, and oh, I know He touched me, and